Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom Holmströms matte 2-böckerna A, B och C. Avsnittet då är skriv på formen Y lika med KX plus M. Så om vi vet bara vad det är K, vad det är M, så vi kan redan skriva på den här formen Y lika med KX plus M. Vi ska läsa uppgifterna. Och då börjar vi med det första, så här, bestäm ekvationen för den rätta linjen y är lika med kx plus m som jag har satt. Så länge vi vet redan vad det är k och vad det är m, så kan vi skriva så y är lika med k är 7, så 7x plus 5, så här. B, k är 2, y är lika med 2x, och sen m är negativ 3, så minus 3 där. C. I är lika med k är negativ 3, så negativ 3x, och därmed 9, m är 9. D, så har vi i är lika med k är 5, så 5x, och därmed 0, men det är 0, har vi inget mer att skriva där. Så i, k är 0, så har vi bara i är lika med, och jag skriver det, 0 multiplicerar med x minus 4, så den här är 0, så har vi bara y är lika med negativ 4. F nu då, så har vi y är lika med negativ 2x. Så det här med 6.